Nu står jag med Gustav Broström som är en av jurymedlemmarna i herrjuryn. Exakt. Hej. Jag sitter i herrgrooming och herrhudvård samt herrparfymer. Ja, shit vad spännande. Mm. Kan inte du berätta lite om jurydeltagandet eller hur ser hela processen ut? Det är första gången jag är med i juryn och det som är intressant är att det är så många produkter för att det är en väldigt välrenommerad gala och de som deltar, de som vinner vill ju verkligen vara med. Så arbetet började redan långt i höstas när företagen fick skicka in produkter och sen så har man provat dem och luktat och känt och klämt i nästan ett halvår. Kan du se någon så här röd tråd mellan bidragen? Definitivt. Ja, berätta. Och det är att det är många traditionellt kvinnliga varumärken som har skickat in till herrjurygrupperna. Och att unisexprodukter blir allt vanligare. Det är väldigt kul att se. Gud vad härligt. Okej, det är en lång kväll framför oss. Vad är dina förväntningar? Vad tror du? Vad kommer hända? Nej, men jag tror att det kommer bli en väldigt härlig kväll. Det brukar jag. Det är en väldigt lättsam stämning ofta. Så jag tror det kommer bli väldigt kul. Och förhoppningsvis lite kortare gala och lite längre fest. Okej, slutligen då. Vinnarna, är det dina favoritprodukter? Det är faktiskt några av mina favoritprodukter som jag använder till vardags. Så wait and see. Gud vad kul. Tack så jättemycket för din tid. Då ses vi ikväll.